Jo, det här är en modell utav en spottkopp. Det hade de mycket på Öland för. I sten högg de då. Och de hade de att spotta i kubbarna. De hade det. Och då ska det vara hackat enris i botten här. För att det inte skulle lukta. Skulle jag tro. Och i regel hade de inte sånt här mönster på det. Utan det var mer råhugget. Men det fanns även med mönster. Jag gjorde det. Och det jag har gjort här, det är ju mönstret och så hugger man ut mönstret, så hugger man bort det som var mellan mönstret då, va?